på att byta lite instrument och så här, som ni kanske märker. Jag undrar, hur många här har varit på stranden idag egentligen? Ja, det var ju inte många faktiskt. Vad har ni andra gjort, undrar jag? Man har inte varit på stranden. Man har varit god på stranden. Den här låten vi ska spela nu, det är en låt om att vara på stranden faktiskt. I förlängningen, för att han som skrev den här låten, han var på stranden. Han tjänade så mycket pengar så han kunde vara på stranden när han ville. Ja, lite så. Och det är tyvärr ingen av oss som har skrivit den här, ska se. Men vi är ju aldrig på stranden faktiskt. Nu är vi inne på det. Men det är en låt av Johnny Cash. Och vi gillar den här. Och vi kör den här med lite banjo. Och vi tycker att det är lite roligt. Så vi börjar väl kanske. Mål på stranden. Som vanligt måste man ju vänta på en mandolinspelare. Det står aldrig fel. Det är ju som du säger. Micke håller på att boka in och sen läcka in lite längre så jag får jag tänkte att det var lite bäst. Ska vi ta det en gång till? Ja. Det var lite blekt ut där.